också. Ja, får hålla ögonen öppna. Du, det är faktiskt inget födelsemärke. Det är en skönhetsfläck. Ja. Oh, jag satte på vatten. Det kokar säkert nu. Bra. Kan inte du göra i ordning teet, älskling? Ja. Annars så blir jag aldrig färdig. Väckarklockan ringde inte som vanligt. Ah, man behöver knappast någon väckarklocka när man ligger i den här sängen. Det är så smal som man ramlar ur den automatiskt. Jaha. Ja, när går tåget då? 8:24. Ja, ha det så trevligt då. Greg. Ja. Sluta. Ja. Nej, men vad är nu detta? Vad är det? Alltså, här är ju fler. Vadå? Titta, de jäkla blommorna finns ju överallt. De här låg i diskon. Jaså, de? Ja, vad tusan jobbar du egentligen? Botaniska trädgården, eller? Jag tycker de är fina. Ja, det tycker jag också, men inte i diskon. Ge dem till mig, jag lägger dem i bidén. Jaha, ja, fint. Där passar de säkert mycket bättre. Har du gjort något te? Ja, ja. Håll just på, jag har lite... Jag har också. Hej, älskling. Ja, men passa dig, snygging. Kommer du att sakna mig idag? Va? Jag frågade om du kommer att sakna mig idag. Sakna dig? Jag? Nej, jag kommer att ha det jätteskojigt. Mitt dagsprogram är späckat av spännande aktiviteter. Det blir absolut ingen tid över till att sakna dig, hur så? Jag kommer att sakna dig också. Jaha, kommer du? Ja, trodde du inte det, Greg? Nej, det beror väl på hur mycket du tänker festa till det. Med mamma och pappa? Skämtar du? Ja, men varför åker du då? Det är bara en dag, jag kommer tillbaka ikväll. En dag? Det är halva helgen. Ja, men jag har inte träffat dem på evigheter. Jaha, plikten kallar. Ja, delvis. Jag tycker om dem också. Du, är de trevliga? Jag menar, skulle jag gilla dem liksom? Ja, jag tror det. Bra, får jag träffa dem? Ja, det är klart att du får. Idag? Nej, Greg, de är inte förberedda på att du följer med idag. De skulle aldrig förlåta mig om de inte var förvarnade. Alltså, Jenny, jag måste säga att jag är väldigt, väldigt fascinerad av de här tofflorna. Va? De här. Vad tycker du om dem? Ja, det är väl ingen fel på dem. Hur så? Nej, jag undrar bara vad du tyckte om dem så där största allmänheten. Ja, det är väl tofflor helt enkelt. Japp. Jag visste inte ens att du hade tagit hit dina tofflor. Just det. Har jag gjort något fel? Greg. Jag vet inte, har du det? Ja, jag vet inte. Det är du som håller på. Ja, jag sitter ju bara här lugnt och stilla. Och gör ditt bästa för att reta upp mig? Inte alls. Men det gör du visst. Varför skulle jag vilja reta upp dig? Kan du tala om det? Varför skulle jag vilja det? Bra helsike med dig. Tycker dina tofflor är jättegulliga. Tycker du det? Tack ska du ha. Vad jätteglad jag blir. Nej, men alltså, vad är det här nu då? Vadå? Nu är ju hela bidén full av blommor. Ja, jag sa ju att jag skulle lägga dem där. Ja, hörde. En bukett, ja, men vet du, här ligger fem. Gör det verkligen det? Ja, titt. Fem. Fem, sex, sju, åtta. Var kommer de ifrån? Den här hade du med dig. Ja, jag vet det. 1,99 kostar den, men vem kommer de här då? Jo, du vet den här lilla farbror som står nere i gatan och säljer blommor. Har du sett honom? Nej. I alla fall så står det en liten farbror där och säljer blommor. Han sålde ut dem billigt i fredagskväll eftersom det var veckoslut. Och jag tänkte att det kunde vara trevligt med en bukett i helgen. Och så erbjöd han mig att köpa fem buketter för priset av två. Och det kunde jag ju inte motstå. Nej. Ja, de var förmodligen stulna. Var de? Ja. Ja, bara så jag vet. Du, vem kom förresten med de andra två? De? Ja. De fick jag på köpet. Ah, jag förstår. Köp fem, betala för två, få åtta. Smart. Ja, var skulle jag annars ha fått dem ifrån? Nej, vet du, Ginny, alltså jag kan tänka mig massor av olika förklaringar. Men det mest sannolika är väl att du har fått dem av honom.
Honom? Mm. Vilken honom? Ah, det vet du. Mannen du glömt allt om. Honom minns du väl? Alltså han? Mm. Nej, nej, men det är flera år sedan. Du berättar inte så mycket om honom, eller hur? Jag har berättat. Inte mycket. Allt det där är glömt nu. Jag har till och med glömt hur han ser ut. Ja, vart har han tagit vägen då? Jag vet inte. Tillbaka till sin fru förmodar jag. Mm. En gammal gubbe. Ja, du. Det måste vara skönt för dig att vara tillsammans med någon i din egen ålder. Jag menar, ni kan inte haft sådär jättemycket gemensamt. Vad pratar ni om? Boerkriget. Var inte elak nu. Greg, vad skulle du göra om du råkade träffa honom? Klippa till honom. Bort. Älskling? Ja, älskling. Vill du ha lite mer te? Jo, tack älskling. Du, Ginny lilla. Hur kommer det sig att dina föräldrar är så rädda för främlingar? Men det är de inte. De är bara lite gammalmodiga. De vill att saker görs på rätt sätt. Du tror inte de kommer att acceptera mig, är det så? Jo, det är klart att de kommer, men... Du vet, pappa han är lite svår. Han tycker att bara det bästa är gott nog för mig. Ja. Ja, det vill säga det han anser är det bästa för mig. Jag är det bästa för dig, Jimmy. Jag vet det. Men jag måste ju övertyga dem om det också. Ja. Dessutom så får mamma fullständig panik när hon får oväntat besök. Mm-hmm. Ja, det te står där på bordet. Jaha, tack. Hur mycket är klockan? Hon är 20 i. Gud, jag kommer att missa tåget. Ta en taxi. Oh, Gud, jag visste det. Jag ringer efter den. Pam. Nej, men jag säger ju att jag ska ringa efter en taxi åt dig. Ja, det måste du. Mm. Ja. Det ska jag göra. Strax. Ja, men gör det då. Jag ska bara ta på mig strumporna först. Du är ju till mycket hjälp. Mm-mm. Man ska inte stressa när man tar på sig strumporna. Men jag kommer inte att hinna, Greg. Då kan det gå en maska på strumpan. Får man köpa nya, det tycker jag är väldigt onödig utgift. Så. Du, vem bor i The Willows, Louis Pendon, Buckinghamshire? Hur visste du det? Vem är det som bor där? Var har du hittat den adressen? Låt det flott värre, The Willows, Louis Pendon. Har du rotat i mina grejer? Nej. Ja, men var har du fått adressen ifrån? Jag vill veta. Ja. Den står här på ditt cigarettpaket. Titta. The Willows, Lower Pendon, Buckinghamshire. Din stil. Är det några vi känner? Nej. Nej, vilka är det då? Det är mina föräldrar. Jaha. Vet du inte var de bor någonstans? Det är klart att jag gör. Jag skrev upp det åt någon på kontoret, en flicka, och hon glömde ta den med sig. Ja. Hon känner dem därför att vi gick i samma klass och hon ville skriva till dem. Okej? Okay? Ja, jag tror dig. Är du säker? Mm. Alldeles säker? Ja, sluta chatta. Dåligt te gör också. Jag vet inte varför jag står ut med dig. Åh, Jenny, älskling, du. Ja, vad älskling, är det? Varför står du ut med mig? Tja. Kanske av samma skäl som du står ut med mig. Jaha, vadå? Vad kan det vara? Du är en fantastisk älskare. Om du kan... Oj, var någon tröst. Jaha. Om vi ringer en taxi om 5 minuter så borde jag hinna i tid. Det borde du nog. Gud, jag får inte glömma att jag måste köpa biljett. Ah! Gud! Hej, mamma! Jättekul! Det var väl ändå jävligt dumt. Var det tagit åt dig? Jag är ledsen, jag skulle bara skoja lite grann. Får man det borde du vara. Titta här! Jag får gå och hämta en trasa. Ja, uff. Du... Ja, okay. Om du är trött på mig. Nej, det är... Så säg det, för så här kan vi ju inte ha det. Det är ju inte vettigt, eller hur? Ja, om det är så du känner det, så jag skulle bara... Som jag känner det. Det här är underbart. Jag har ingen aning om vad det handlar om, men jag hoppas att du har kommit över det till ikväll. Jag har tillräckligt mycket oroa mig för utan att jag blir trakasserad av dig. Ja, vad trodde du gör mot mig då? Jag tar den. Hallå? Ja? Nej, du måste ha ringt fel nummer. Hey.
Du, vad menar du med det du sa alldeles nyss? Nej, det är lika bra att jag packar nu och åker hem till mig. Greg! Ja, du kan ju fundera över det under din festliga söndag, The Willows. Greg! Låt mig vara i fred, jag känner mig nere. Du glömmer väl inte dina älskade tofflor? De, ja. Här. Va? Nej, nej, jag vill inte ha dem. Men för guds skull, ta dem. Vad är det för storlek på dem då? Hur ska jag kunna veta det? Nej, det står väl någonstans. Titta på insidan. 45 står det. Hur så? Ja, då är de för stora för mig. Jag har 42. Men nu kan jag fråga om de passar dig. Det är väl lite korkat, är det inte det? Vad är det som är korkat? Att köpa 45 om du har 42. Nej, men jag har inte köpt dem. Vem har köpt dem då? Ingen aning. Mina tofflor är 42. Och vem ser det här? Inte vet jag. Jag råkar hitta dem bara. Var? Under din säng. Vår säng. Någon säng. Kanske till och killen som äger tofflorna. Vad vet jag? Så det är det saken gäller? Ja, du, det var ganska fruktansvärt faktiskt. Jag hade knappt vaknat innan de där fula jävla gubbtofflorna klängde och krängde sig fast vid mina tår. Det var hemskt. Du, drar inte du lite förhastade slutsatser nu? Inte i de där tofflorna i alla fall. Jo, det gör du faktiskt. Gör jag det? Jo. Det kanske jag gör. Och ibland kanske jag gör det. Som till exempel när du svarar i telefonen. Först säger ja till någon och sen nej. Nej, det får jag inte heller riktigt att gå ihop. Vad menar du? Vad sa personen som ringde nyss när du svarade? Det kommer jag inte ihåg. Ja, var det en var så svarar du ja och sen säger du nej. Det är ju jättekonstigt, är det inte? Ja, men hur som helst så insåg han ju att han hade kommit fel. Han. Det var sen han. Ah, ja, vad sa han? Jag kommer faktiskt inte ihåg. Gud, han sa väl, är det Jack eller något sånt? Jag förstår. Jack. Du svarar. Ja. Och han frågade om det var Jack. Oh, stackars Jack. Det är definitivt något fel med Jack. Vad är han med? Det kan han ha råkat ut för. Ja, kanske var det Betty han sa. Jag minns inte. Han frågade i alla fall om det var den eller den och jag sa nej. Okej, vi bestämmer oss för Betty. Visst, om det gör det gladare så. Nej, Jack är nog gladare i alla fall. Åh, jag undrar så vem det kan ha varit. Kanske var det farbror som har blomsterståndet nere på hörnet. Han verkar ju ganska förvirrad. Då säger vi det. Glad, nöjd, allt väl, bra. Tack ska du ha. Ska jag ringa efter en taxi åt dig? Åh, tack ska du ha. Och det är så lite så. Du litar inte ett dugg på mig, eller hur Greg? Det ska du inte oroa dig för. Jo, det ska jag, därför du börjar bli outhärdlig. Åh, det är säkert bara mig det är fel på. Ja, hallå ja. Jo, jag skulle vilja ha en taxi till Redbird Street 41. Så fort som möjligt, tack. Ja, jag heter Miss Wickenham. Ja, just det. Ja, jag står utanför och väntar. Kommer en svart kjol och en vit kappa på mig. Hej då. Du är helt knäpp. En komplett galning är vad du är. Oj, oj, oj. Du, vi måste lova varandra att aldrig skiljas när vi just har grälat. Vad som än händer så måste vi alltid bli vänner först. Jag lovar. Du, Jimmy. Nej, jag har funderat lite fram och tillbaka och... Nej, jag tycker det skulle vara bra ifall vi gifte oss. Ganska snart. När då? Nu? Nej. Bra, annars hade jag fått byta klänning igen. Nej, jag menar allvar. Men var har du plötsligt fått den idén ifrån? Nej, jag tyckte att det var en bra idé. Är det här ett frieri? Ja, jag förmodar det. Om man nu ser det på det viset så, jo. Ja, men antingen så är det eller så är det inte. Ja, det är ett frieri. Jag förstår, men jag är precis på väg härifrån. Nej, men taxin har inte kommit än. Så lång tid kan det inte ta för dig att bestämma dig. Jo, jag är rädd för att det gör det. Du, om du verkligen menar allvar... Ja, det. Så vet jag inte vad jag ska säga. Jag älskar dig väldigt mycket. Mer än jag älskat någon annan, tror jag. Och jag tror att jag antagligen kommer att säga ja, men inte just nu. Jag förstår. Greg,
Har du verkligen tänkt igenom det här ordentligt? Jag menar, vi har bara känt varandra en månad. Det är inte någon weekend-hålligång du ber mig följa med på. Inte ens ett månadshålligång. Nej, det är ett jättehålligång som ska vara resten av våra liv, jag vet. Men hur många andra flickor har du känt före mig? Hur många flickor? Jaha. Oj, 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 oj. Jag menar verkligen känt. Du vet vad jag menar. Jaha. Verkligen. Jag är den första. Är det inte så? Ja, om det är så uppenbart så. Inte för att det spelar mig någon roll, men du kan ju inte veta om jag jämfört med andra i stans största slampa. Nej, men det är du ju inte. Är du det? Ja, det skulle vara synd om du upptäckte det efter att vi gifte oss. Nej, vad vill du att jag ska göra? Fråga dina grannar, gå på krogen och öva mig, ta en snabb. Jag vill att du ska vara alldeles säker själv. Oh, jag är säker. Är du verkligen det? Jajamän, bombsäker, ursäker. Då så, bra. Du, Ginny, det finns väl lite möjlighet att du bestämmer dig inom de närmaste minuterna? Hur så? Nej, för jag tänkte att så väl kunde jag följa med till dina föräldrar. Kunde du fråga nej, dem? Nej, så vad ska jag vara tyst? Jag vill inte säga. Det är taxin, jag måste rusa. Du, följer du med när du vinkar av mig? Okay. Jag är tillbaka vid 7-tiden. Om du vill så kan du komma hit och gå in själv om jag inte har hunnit hem än. Jag kommer! Ja, inte för att jag vill göra dig orolig, men det där är nog inte taxichauffören. Men det måste det vara. Jaha. I så fall har han kommit utan sin bil. Står ingen taxi utanför. Inte? Nej. Jag ska se efter vem det är. Nej, jag går. Nej, jo, där, jag går. Nej, jo, nej, jag tar det. Här är det. Hallå? Nu får du sluta med det här. Ja, men du har gått för långt. Jo, det gör du. Nej, men vi har pratat igenom det här. Nej, det kan du inte. Du, om du ringer hit igen. Därför att det börjar bli förbannat irriterande. Ja. Nej, tillbaks igen. Surprise, surprise. Ett paket till dig. Grannpanten tog emot medan ni var ute. Titta. Jaha, tack! Ja. Ska du inte öppna det? Nej, inte nu. Det är bara en bok. Jag vet inte varför de fortsätter skicka dem. Jag har sagt till dem att sluta. Vilka då? De här bokklubbsmänniskorna. Jag vill inte ha den. Nähä. Ringde det? När då? Nyss. Nej, det måste ha varit lägenheten ovanpå. Ja, det måste det ha varit. Undrar om det inte är bäst att jag går till stationen i alla fall. Det kan väl inte ta mer än 10 minuter. Om jag fortsätter vänta här på taxin så kommer jag ju säkert att missa tåget. Jag klarar att gå på 10 minuter, jag är inte det. Vet du vad? Jag kom plötsligt på var de där tofflorna kommer ifrån. Jaha, vadå? Träffade du någonsin Jane? Vilken Jane? Tjejen som jag brukar dela den här lägenheten med. Nej, du träffade aldrig henne. Hon flyttade precis innan jag mötte dig. Kom inte och säg att det där är hennes. Nej, men hon hade en valp. En valp? Ja, en hund var det väl egentligen. Det var hans. Jaha. Ja, vad var det för sorts hund? En grandano? Nej, det var en... Sankt-Bernard. Nej, vad heter de nu igen? Gorilla. Nej, en sån här... Liten hund. Ja. Vad man än säger om den lille stackaren. Stora präktiga fötter hade han i alla fall. En tax var det. Nej, du väntar lite här nu då. Vad gör du? Jag måste hitta det andra paret. Jag står inte ut med tanke på det stackars lille taxvalpen som stoppar omkring här inne på 2 jättefötter. Jag måste hitta det andra paret, annars kan inte jag sova i natt. Vad kan de vara? Vänta lite nu. Han kanske hade tofflor på frambenen bara. Han kanske hade gummistövlar på bakbenen för utomhusbruk. Ja, så var det. Han bara växlar mellan fram- och bakbenen beroende på vad inne eller ute. Klippskund. Är du klar? Ja, tror det. Greg. Mm? Lita på mig, jag ber dig.
Jaha. Det finns ingen annan. Inte. Bara du. Ingen annan. Nej, nej. Åh. Du, du måste nog skynda dig nu, annars kommer du för sent till tåget, förstår du? Vi ses sen. Ja, gör vi. Åh, Gud, vad jag älskar dig. Nej, gör du det, gör du det. Ja, jag älskar dig också, så hej. Hej. Ja, har du allting med dig? Jag tror, vi ses vid 7. Ja. Hej. Hälsa så går. Hej. Taxin. 8:24. Så. Ska vi ge här. The Willows, Lower Pendon, Buckinghamshire. Det var ingen vidare marmelad det här. Tycker inte jag heller. Mm, varför köpte du den då? Kunde väl inte avgöra hur den smakar genom att titta på den. De hade inte vår vanliga sort. Ja, jag är hellre utan att äta den här. Ja, det säger du nu, ja. Ja, det hade varit bättre med sylt. Ja, det kan du säga. Ja, det kan jag. Och jag menar det också. Mer te? Ja, om det finns en. Det finns en. Varsågod. Ska du spela golf idag? Nej, jag tror inte det. Det är så fint väder. Ja. Vore det skönt för dig där borta en sån här vacker dag? Vadå där borta? Där borta på planen. Planen? Var inte så trög. Golfplanen. Golfbana. Galoppbana. Fotbollsplan. Bra för aptiten, det skulle jag göra om jag var som du. Du kan lugnt överlåta åt mig själv att själv disponera över min dag. Som du vill, jag bara tänkte att det kunde pigga upp dig. Ska du inte väg till kyrkan? Nej, jag går inte dit idag. Va? Inte? Det är tredje söndagen efter trefaldighet, jag går aldrig då. Nej, jag förstår precis. Det är ju den där prästen från Dodswood som kommer hit och predikar. Vet vi alla vad han har för sig? Ja. Just det. Jag kan höra. Så här står det. 84% av de tillfrågade svarade att inom ramen för... men det är en gång... Men ska det vara det? Jaha. Ja, jag förstår. Men sa vad då? Ingenting, det var ingenting. Nej, men sa vad då? Ingenting, jag trodde det var lustigt, men det var det inte. Nej, nej. Ingen post idag? Tyvärr inte. Ingen alls? Faktiskt inte. Oj då, kan det ha hänt något? Vad menar du? Jag menar, jag väntar ju inte på någon post idag, så jag är inte besviken, men du måste ju vara det. Ja, jag förstår inte vad du menar. Ja, av de två personer som bor i det här huset är du den enda som får brev på söndagar. Vem har hört talas om någon annan som får brev på söndagar? Jag har aldrig fått något. Jag är riktigt avundsjuk. Det har ju bara hänt en gång. Ja, räcker inte det då? Jag har förklarat för dig att det var ett misstag. Ja, det sa det, ja. Ja, brevbäraren. Ja, just så, ja. Trevligt att ha dig hemma, i alla fall. Jag ser inte så ofta till dig nu för tiden. Jag vet inte det. Ja, du är alltid på väg någonstans. Ja, man kan ju inte vara hemma jämt. Man ska ju inte ha för mycket av det goda. Oh, nej. Och du måste ju ha tid för ditt. Mitt, vadå? Ditt. Ja. Tack Hoppers till exempel. De har varit gifta i över 30 år och tänkt lyckligare par finns inte.
Vet du, jag är övertygad om att det beror på att han tillbringar 9 månader om året i Rio de Janeiro. Hoppas att du inte tänker följa hans exempel. Åh, nej då, nej då, nej då, nej då. Sydamerika, det är ingenting för mig inte. Men den här Europaresan då, den du ska göra för firman? Jag vet inte, det är ingenting riktigt bestämt än. Ja, men hoppas den blir av, jag ser verkligen fram emot den. Gör du? Ja, det är klart, gör inte du det? Nej, jag vet inte, jag har hört mig för lite så du tagit reda på programmet och sådär. Det verkar faktiskt ganska tråkigt. Tråkigt? Ja, inte mycket till semester, inte. Snarare som ett rally. Snälla du, Frankrike, Tyskland, Italien, Spanien, Schweiz, Holland, Danmark och Sverige på 10 dagar. 10 dagar? Va? Det är ju bara rusa från ena flygplatsen till den andra. Mycket ansträngande och inte särskilt roligt. Så, så lät det inte när du pratade om den här om dagen? Ja, nej, men så är det i alla fall. Så du. Så du vill inte att jag följer med då? Jo visst, du gör precis som du vill. Jag menar bara att du nog inte får det särskilt roligt. Inte? Va? Nej, men du gör precis som du vill. Stannar jag väl hemma då? Ja, just det. Ja, nu får du mycket bättre här hemma. Och så blir du av med mig i några veckor. 10 dagar, sa du. Ja, mer eller mindre alltså. Mm. Blir det inte ensamt för dig? Och då är det inte besynnerligt i alla fall att du får brev på söndagar. Hur så? Jag menar, jag är ju borta hela veckorna. Och så får du dina brev på söndagarna när jag är hemma. Jag menar, så skulle inte jag bära emot. Alltså, hur skulle du göra då? Nej, jag skulle skriva när den äkta mannen inte var hemma. Då fick jag ju inte reda på det. Men jag kanske får brev på vardagarna också. Ja, jo, men postar man brev så de kommer fram på helgerna, då kan man ju vara säker på att jag får reda på det. Jag menar, det är ju ett konstigt sätt att bära sig åt på. Har vi inte talat om detta förut? Alltså, du, halva nöjet med att ha en affär är att hålla det hemligt. Särskilt när man är gift. Jaha, tycker du, ja. Ja, jag menar rent teoretiskt alltså. Men nu är det roliga slut. Jag har kommit på er. Gör det någon skillnad? Nej, inte mycket inte. Ja, jag vet vad du tycker, att jag borde vara lite mer, vad ska vi säga, upprakt över det hela. Men av någon anledning så är jag inte det. Tydligen inte. Ja, kanske om vi träffades. Jag menar om vi möttes öga mot öga, va? Ja. Ja, vore inte det intressant? Jo, va? Säkert. Ja, ja. Ja, vad blir det till lunch idag, då? Ungstekt skinka. Ja, ah, med massor av knaper och stekt svål. Ja, ah, visst, den simmar i fet svål. Fet, alltså det där var ett ovanligt äckligt uttryck. Fet svål. Nej, jag får nog sätta igång och jobba lite i trädgården idag, tror jag. Åtminstone försöka få ordning på grönsakerna. Har du varit och tittat till dem på länge ute i köksträdgården? Nej. Ah, helt fantastiskt, det är bara på några veckor. Når den till knäna, ogräset alltså, tistlarna och brännästlarna och så. Och de där som kryper efter marken, vad de nu heter. Som ser ut som liggande bönor. Ja, det kanske är det. Nej, de ser alldeles för välmående ut, ser du. Ja. Men jag får ta det försiktigt. Förra gången slog jag ner hela rabarberbeståndet. Kommer du ihåg det? Vilken satans massa rabarber. Vi åt rabarber, kompott, rabarberkräm och gud. Allt där dygnet runt i månader. Ja. Den där boken är ingenting att ha heller, ska jag säga det. Det står ingenting i den om det som jag odlar i alla fall. Ja, i varje fall känner jag inte igen bilderna. Mm. Det kan ju bero på att naturen ser annorlunda ut i svartvitt förstås. Mm. Vet du, vi borde skaffa någon som tog hand om trädgården, någon som verkligen vet vad han sysslar med. Din beundrare där, han vet möjligtvis inte någonting om trädgårdsskötsel. Nej. Det var ju synd. Det hade ju varit en bra lösning annars. Men nu gör han alltså inte det? Jo, jag kanske åker ner till kusten ett tag. Förlåt? Jag kanske åker ner till kusten över en weekend någon gång snart. Varför det? Ja, det är trevligt med omväxling. Nathalie har skrivit och bjudit ner mig. Nathalie? Hon är min kusin. Din kusin? Ja, just det. Hon har en liten stuga där nere och hon undrar om jag vill komma och hälsa på. Jag visste inte att du hade någon kusin som hette Nathalie. Nej, jag talar inte så ofta om henne. Nej, du gör inte det, nej. Så du har ingenting emot det då? Ja, nej, res du bara. Mm. För all del. Ja, men det är bra. Det är bra, vi säger så då. Mm? Ja. Sheila. Ja. Du. Vad är det? Ja, kan vi inte sluta med det här nu? Du vet det, jag vet det, vi vet det båda två. Vad är det för vits? Vits? Ja, varför måste du envisa? Jag hänger nog inte med riktigt. För guds skull, människa. Vad vill du komma med de här fånerierna? Det är ju ändå ingen som tror på dem. Inte jag i alla fall, och det vet du. Varför måste du då envisas med att fortsätta? Med vad då? Du vet mycket väl vad jag menar. Det här snoskiga dillandet varenda förbannade weekend. Kommer han idag? Har han ringt? Har han skrivit?
Men ibland har han känsla av att stå och gagga med en fullkomlig idiot. Jag har stått ut med det tillräckligt länge nog här nu. Jag är utled på det. Vet du vad? Du borde söka en doktor. Ja, jag menar allvar när jag säger det. Du borde söka en doktor, för du måste ju vara rubbad. Ja. Har du slutat nu? Ja. Ja, men vad i hela världen har du tagit åt dig? Jag har aldrig hört en människa prata så underligt som du. Alltså, du borde verkligen gå ut och spela golf så du fick avreagera dig det här. Ja, vad det nu är. Ja. Jag ger upp. Men den där kom ju i alla fall precis som de sa. Ja, det. Den tar sig. Ja, det. Ja. Jag tror i alla fall att den tar sig. Se. Ja, det gör den. Ja, jag har investerat mycket i dig, ser du. För någon utdelning vill jag ha. Jobba på det bara så ska jag ansa dig mot höjden. Du sträcker dina armar upp där. Hej! Vet du vad? Jag undrar om det här vädret kommer att hålla i sig. Det skulle inte förvåna mig om vi fick regn fram på eftermiddag, ser du. Ja, det är väl bra för blommorna. Ja, jag vet inte det. Jag tror man får tillräckligt regn för i år, ja. Ja, det är ju du som är experten. Ja. Ska du inte sätta igång och gräva nu? Nej, jag ska skyffla lite. Skyffla ska jag. Jag känner inte för att gräva idag. Nej. Som du bär dig åt spelar det ändå ingen roll. God dag. God dag. God dag. Ville ni... Ursäkta? Söker ni någon? Ja. Är min man? Ja, inte enbart. Mig, kanske? Delvis. Jaha. Ja. Jag ringde på dörrklockan där, men... Den fungerar inte. Nej. Min man håller på att laga den. I över ett år nu. Slå in ner. Tack så hemskt mycket, tack. Vilken vacker trädgård. Ja, vi tycker om den. Jag trodde aldrig det skulle vara så fint, verkligen vackert. Visst är det fint? Ja. Titta bara på de där riddarsporrarna, de är ju fantastiska. Hur bär ni råd för att få dem så där jättestora? Tja, övning ger färdighet. Min man har gröna fingrar. Ja. Nästan som stockrosor. Är ni säker på att ni menar riddarsporrarna? Ja, de där, vad det än är för några. Det är lupiner. Jaha. Ja. De växer fint i alla fall, tycker jag. Tack. Det är väl The Willows där? Ja, visst. I Lower Pendant. Ja. Buckinghamshire. Det är The Willows. Bra, jag fick ett ögonblick för mig att jag hade kommit fel. Nej, det är The Willows. Då är det rätt. Ja. Då kanske ni tycker om våra träd. Ja, jag satt just och beundrade dem. Det är något majestätiskt med träd, tycker jag. Kungligt. Ger intryck av beständighet. Ja, de träden byter man inte ut i en handvändning. Nej, man gör inte det. Förlåt mig, men har vi träffats förut? Inte vad jag vet. Nej. Fast det känns nästan så. Ja, minsann, du gör det faktiskt. Ja. Tack. Jag vet vem ni är. Det är jag som är Gregory. Jaha. Greg. Ja, Sheila. Ja. God dag. Vad roligt. Ja, men förlåt mig, kommer ni lång väga ifrån? Från London. Med bil? Nej, tåg. Jag tog första med avsikt. Avsikt? Ni har kommit för att dricka vatten. Nej. Varför skulle jag ha gjort det? Nej, det slog mig bara plötsligt. Folk gör det ganska ofta. Gör de? Det är väl inte en hälsobrunn? Var då? Här. Nej, det tror jag inte. Men det kan ju ha varit det någon gång. Jag är ingen vidare på traktens historia, men... Nu är det i varje fall inte en hälsobrunn. Nej. Ni har väl inte kommit hela vägen förgäves? Förlåt? Om ni har kommit hit för att dricka brunn. Ni trodde väl inte att ni kunde dricka brunn här?
Nej. Skönt. Ja, jag kom tydligen först. Först? Ja. Oh, kommer det fler? Nej. Bara hon. Fast hon vet inte om att jag kommer. Nej. Hon kommer antagligen strypa mig när hon får se mig här. Oj då. Ni har väl inget emot att jag kommer inklampande på det här viset? För all det, ja. Det var nämligen så att jag tog samma tåg som hon, trodde jag. Fast visste inte hon trodde jag var kvar hemma. Fast det var jag inte. Jag var på tåget. Hennes tåg. Eftersom hon missade taxin och jag tog... Ja. I vilket fall så hade jag tänkt att stå på perrongen då när hon klav av tåget och överraska henne sådär lite grann. Men nej, hon måste ha missat det. Så att, ja, jag gick före upp hit. Jaha. Ja. Ingen Ginny här. Va? Ingen Ginny. Nej, jag är rädd för det. Men ni kanske vill ha ett glas sherry? Nej, inte just nu, tack. Nej. Men tack i alla fall. Ja. Oj. Ja. Ja, det här är nog den första riktigt varma dagen i år, tror jag. Ja, kanske det, ja. Oj. Otroligt. Förlåt. Helt otroligt. Jag förstår inte vad ni menar. Nej, ni får inte tilla upp. Det var menat som en komplimang. Oh, tacka. Nej, det kommer säkert bli hemskt arg när jag säger det. Men vet ni? Jag hade trott att ni skulle vara äldre. Äldre? Ja, mycket äldre. Det låter kanske fånigt, vet ni. Men jag hade föreställt mig som en liten gråhårig gumma. Var har ni fått det ifrån? Nej, man föreställer sig gärna alla andra ses som en segen. En segen? Mamma. Jaha, ja. Jo, jag tror att jag fattar lite långsamt. Nej, förlåt mig. Jag blir så nervös när jag träffar folk jag inte känner. Inte bara er. Alla. Till och med busskonduktörer. Ja, jag åker ju oftast bil och då uppstår inte problemet. Nej, just det. Ja, vart har hon tagit vägen, tror hon? Hon borde faktiskt varit här nu. Kära någon då. Nej, det är kanske lika bra att jag säger det här på en gång. Det är nämligen så att... Jag frågade Ginny i morse. Gjorde ni? Vi, Ginny och jag alltså, vi... Vi vill gifta oss med varann! Vill ni det? Ja! Jag har den äran då. Så ni blir inte upprörd då? Jag? Ja. Varför skulle jag bli det? Nej, man vet ju aldrig. Nej, man vet väl inte det. Ni vet ju inte så mycket om er, men ni tror alltså att det kommer att fungera. Vilket då? Att vi gifter oss. Ja, ni ser ju frisk ut. Om ni älskar varann så? Ja, det gör vi. Jaha, ja, men då vet... Nej, men jag kan ju inte avgöra det. Jag vet ju inte tillräckligt. Inte tillräckligt, nej. Jag visste att vi skulle komma överens. Det sa jag till henne. Vet ni vad hon sa? Hon sa att ni skulle skrika högt när ni fick se mig. Varför skulle jag göra det? Ja, inte vet jag. Hon målade upp en fantastisk bild av vem hon ni tror. Kom det en extra person till lunch eller ni får panik. Sådana saker sa hon om er. Gjorde hon det? Ja. Hon känner det tydligen inte alls. Inte alls. Hon kan ju ha velat hålla mig härifrån. Det är ju en förklaring. Den tänkte jag inte på. Vilken då? Förträngd svartsjuka, ni vet. Nej. Nej, kommer sig av att man har blivit avvand för tidigt eller något i den stilen. Aha. Flaskuppfödning blir aldrig densamma, säger de. Gör de det? Mm. Jag har läst det någonstans i alla fall, ja. Men ingen skugga på er. Oh, ja, det tackar jag för. Ni sa något om lunch? Ja, tack. Jag stannar gärna. Jaha. Jo, ni är så välkommen så. Tack. Det är väl bäst att jag sätter igång med den då. Jag kan inte riktigt förstå vad min man har blivit av. Kan jag hjälpa till? Nej, tack. Er man kan jag ju prata med sen och jag är formidabel på potatis. Ja, jag kom med in då. Sätter jag på lite kaffe åt oss. Vänta, jag kan väl lämna väskan här ute? Ja då, bara det inte blir regn så. Nej, var inte orolig. Jag tänker inte stanna hela veckan. Nej, jag tycker bara det är säkra staden med. Man vet ju aldrig var man kommer att hamna, eller hur? Tydligen inte. Nej, jag kan väl prata några ord med er man sen när vi är färdiga. Ja, nej men gör det. Han kan säkert hjälpa er mycket bättre än jag. Nu måste jag faktiskt sätta igång med mat. Säg mig bara. Ja. Har han väldigt höga krav? Krav? Ja, jag menar om han är noga med sig. Nej, vanlig enkel husmanskost är det enda Filip begär. Nej, jag menar alltså i frågan om... Det han har absolut...
absolut inte tål, det är lök. Lök? Ja, visst är det lustigt, för jag älskar lök. Åh, ja. Oh, där har vi honom. Nu har ni en chans. Ja, men så... Sheila, jag... det är ju rent märkvärdigt. Nu är det sista gången. Sheila, nu är det... Ville du någonting, älskling? Mm. Ja, jag kan inte hitta skyffeln. Så tråkigt. Det här är Gregory och min man, Philip. Oh. God dag. God dag, god dag. Jag satt just här och beundrade er trädgård. Gjorde det, ja. Jag förstår att ni har arbetat mycket med den. Jo då, för all del. Ja. Men ni har fått lön för mödan. Jag är mycket imponerad. Det gläder mig. Ingen lök, säger jag. Jaha, jag förstår. Ni har talat med min fru. Ja, just det. Jo, tack. Vi har haft en lång pratstund. Ja, så trevligt för er. Då kanske ni två vill talas vid lite. Om vad då? Jag tror att Gregory har någonting han vill fråga dig om. Har han? Han vill sälja lök. Eller vad det... Ja, fråga honom. Jag tror att det är bäst att jag går. Varför det? Det är något personligt, tror jag. Är det? Ja, det kan man nog säga, ja. Vi har inte träffats förut. Nej, det tror jag. Ja, varsågod, sitt då, Mr. Pointer. Pointer. Tack. Ja, jag kilar in så länge, ja. Ett litet ögonblick, ja, här bara. Vem är det? Ja, men fråga honom, det är ju det han vill tala med. Jag har aldrig sett människan förut, vad vill han? Ja, men något personligt, du hörde väl vad han sa? Vadå? Fråga honom. Jag kilar in så länge jag är och... Ja, varsågod, sitt då, Mr. Tack. Min fru sa att ni ville prata lite med mig, ja. Ja, det stämmer bra det. Ja. Jobbat hårt? Blått. I trädgården? Oja. Det är en ständig kamp. Människan kontra naturen. Ja, just precis. Jag skulle gärna hjälpa till, men jag skulle antagligen rensa bort blommorna istället för ogräset. Ja, det räcker nog att det är en som gör det i den här trädgården, tror jag. Ja. Så, ni sa att det var något allvarligt. Ja, faktiskt. Ni kommer från? Från London. Ja, som är sant. Ja. Nej, det här är lite småkinkigt faktiskt. Är det? Ja, jag har nog tagit mig lite vatten över huvudet. Inte förrän i morse bestämde jag mig för att åka hit och hälsa på er. Och ja, här är jag nu. Ja, det är ju inget fel på kommunikationerna hit inte. Problemet är att jag inte vet hur mycket ni vet. Ingenting. Nej. Jag har till och med glömt bort vad ni heter. Gregory. Ja. Mm. Så hon har inte sagt något då? Om vad då? Om oss. Om er och mig? Nej. Om henne och mig. Alltså, henne och er, jaha. Just det. Jag förstår. Henne och er, ja. Oss, ja. Jag förstår. Har hon det? Jo, det har hon gjort. Visst. Hon har berättat om er. Det kan ni vara helt lugn för, unge man. Så bra då. Det gör det hela mycket lättare. Gör vad då lättare? Det jag har kommit för att fråga er om. Ja, hon har berättat om det och om breven. Brev? Ja, och så tänkte ni att ni skulle titta in till mig här idag då. Japp. Ja. Det var ju vänligt av er. Ja. Ja, jag hoppas ni inte väntar några våldsamheter från min sida. Jag har inte för avsikt att börja slåss. Och inte tänker gå på att skjuta mig. Det är ju annars två bra sätt att reagera på, jag har hört. Ni vet alltså varför jag kommer. Det kan ni lugnt överlåta åt mig att räkna ut. Oh, nej då, det behöver ni. Jag föredrar det. Jaha. Ja. Nej, jag var väldigt osäker i morse om jag skulle åka hit eller inte. Vågar jag verkligen fråga honom, tänker jag? Ni klarar alldeles charmant, tycker jag. Tack för det. Det kan nästan att han gjort det förut. Oh, nej då, aldrig i livet. Men saker är den att hon inte vet att jag frågar er om det här. Vet hon inte? Nej, men sen tänkte jag. Vad har jag förlorat? Jag har inte särskilt mycket, föreställer jag mig. Nej. Just det, jag tänkte att... Men herregud, Greg, han äter väl inte upp dig? Så... Ja, här är jag nu. Är det något ni vill fråga om så... Sätt igång bara. Tja, vad har ni för planer? Tja. Ni tar väl inte illa upp att jag frågar? Åh, nej då, absolut inte.
Nej. Vi vill ta det lugnt. Vi vill inte jäkta. Men samtidigt så är jag inte mycket för långa förlovningar. Så att, om det passar er så vill vi gärna gifta oss mot slutet av sommaren. Gifta er? Ja. Men ni saknar inte humor inte? Nej. Nej, så väl är. Humor kan komma väl till pass i ett äktenskap. Ja, så sant, så sant, så. För närvarande så tjänar jag 160 pund i veckan på ett försäkringsbolag. Och jag har stora chanser att bli befordrad. Om 15 år, säger de. Före det har jag bland annat varit parkvårdare, brevbärare, skoförsäljare och piccolo på ett stort flott hotell. Ja, 160 pund, sa ni. Just det. Ja, det räcker väl alltid till att få ihop till en anständig frukost. Det lär ju vara det viktigaste målet på dagen, sägs det. Ja. Jag ska göra vad jag kan för att skrapa ihop till en lunch någon gång emellanåt också. Vad sägs om det? Nej, inte 160 pund inte. Jag vet inte jag. Nej, men jag vet. Jag har försökt henne. Ja, andra klarar ju sig. Ja, men se, hon är inte som andra. Hon är unik. Ja, visst är hon. Jag räknade faktiskt ut vad det kostar. Det kostar 300 pund i veckan att hålla henne igång. Exklusive fasta utgifter och presenter och dylikt. Så det är bäst att skynda på den där befordran lite. Och inte chefen redan imorgon. Säger de att era levnadsomkostnader plötsligt har tredubblats över natten. Jaha, ni är alltså inte helt nöjd med min ekonomiska ställning. Ni tror inte jag kan ge henne den standard hon är van vid. Det kan ingen. Hon har en tendens att vänja sig vid allt högre standard för varje år som går sig. Nej, jag tycker inte hon har verkat slösaktig. Jag vet inte hur lång tid det kan ta innan jag får löneförhöjning. Hur länge har du varit anställd? 3 veckor. Ja, då är det ju kanske lite tidigt att be om påökse. Det kan bli problematiskt det här. Och det är synd att ni inte är trädgårdsmästare som man kunde... Ja. Ni säger alltså nej av ekonomiska skäl? Nej, inte jag. Men hon gör det säkert. Nej då, hon vet vad jag tjänar. Hon är beredd att ta risken. Är hon? Jajamän. Ja, men då så. Varsågod, sätt igång vet jag. Ge ni ett samtycke? Jag har väl inget annat val här. Vi får gifta oss. Nej, alltså äktenskap kan det överhuvudtaget inte bli tal om. Men... Ja, nu måste jag förklara ett och annat för er här, unge man. För min del får ni gärna resa vart ni vill, när ni vill. Ni har min fulla välsignelse. Jag har bara 2 villkor. Jag tänker inte stå för fiolerna. Och något äktenskap blir det överhuvudtaget inte tal om. Men... Ja, ni måste ju förstå att en person i min ställning inte kan ta risken att utsätta sig för den sortens publicitet. Alltså, med andra ord så ser ni hellre att vi bor ihop än att vi gifter oss. Mycket hellre. Nej, men nu går ni väl ändå lite för långt. Ja. Ja, det verkar så. Vad menar ni med publicitet? Ja, men det är väl inte så svårt att inse. Vad är det fel på att gifta sig nu? Ja, det beror ju lite på vem man gifter sig med förstås. Aha. Aha. Ni tycker att jag är en total odugling. Det har jag inte sagt. Det var inte så jag menade. Jo, jag vet precis vad ni tänker. Alltså, jag tycker snarare att jag under omständigheterna här är fullkomligt sensationellt medgörlig och samarbetsvillig. Tycker ni det? Ja, det tycker jag. Tycker ni verkligen? Ja, det tycker jag verkligen. Jaha, då ska ni lyssna på mig ett tag. Jag gör tjänst, vet ni det? För det första så är jag inte det första, men det blir så ovanligt precis. Är det inte? Inte nu för tiden. Men vet ni vem hon var tillsammans med före mig? För er? En kar som var gammal nog att vara hennes far. Åh, herregud! Trodde väl det skulle skaka en gammal snuskumme som var 30 år äldre än hon. Tröttnade på sitt äktenskap och bestämde sig för att trassla till hennes liv också. Men vet ni, jag råkar älska henne tillräckligt för att vilja hindra sådana saker från att hända. 30 år? Minst. Oj, du måste vara en pigg farbror det. Tror ni mig inte? Ja, det verkar lite... Jag har bevis. Har ni bevis? Ja, visst har jag bevis. Har ni bevis någonstans? Jag har bevisen i min väska. Har ni bevis i väskan? Ja, visst ska jag visa er. Vänta lite. Hör på mig här. Herregud. Alltså, menar ni på allvar att det har varit andra före er? Ja, så vitt jag förstår. Hon berättar inte så mycket. Hur många? Ja, som genomsnittet. Ja. Vad är genomsnittet då? Jag vet inte. 4-5. 4-5? Minst. Men... Ja, det förutsätter jag. Ja.
Tänk igenom saken. Oj, Mr. Pointer. Pointer. Alltså, man lär så länge man lever, det gör man sanning. Hoppas att jag kommer lägligt. Nej, men se där. Åh, det är verkligen underbart här ute. Ja, så, Sherry. Älskling. Greg? Åh, tack. Tack så hemskt mycket. Skål då. Skål. Skål. Greg? Sheila. Ja. Har ni pratats vid nu, pojkar? Jo, vi har ventilerat ett och annat, det har vi. Alla nöjda och glada, hoppas jag. Ja, jag visste ju inte om ni var färdiga eller inte, så jag kikade ut och ni såg ju färdiga ut. Ja. Hoppas att ni inte håller lite inne för vår skull. Oh, nej, jag har bara skalat lite grönsaker och så. Jag tänkte att vi skulle ha en mysig liten lunch här ute, bara vi tre. Nej, men vad är det? Nej, men älskling. Oj, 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 vad det är för starkt för dig. Skyffel är borta, vet du det? Ja, du sa det. Ja, jag får med att du hade det sist. Nej, älskling. Jag hoppas du är medveten om att hela min förmiddag är fördärvad här. Jag kunde sitta kvar och läst tidningen i stolen, eller jag kunde gått och spelat golf, men jag först hade planerat. Istället har hela min morgon gått åt till att springa och leta efter någonting som redan från början borde funnits på sin plats. Jag är ledsen. Ja, det har du all anledning vara. Hur så? Därför du hade det sist. Nej, älskling, du var fel. Det hade jag inte. Du hade det sist, det minns jag tydligt. Nej. Den kanske är redskapsborden. Har du inte fattat? Den är borta. Försvunnen. Osynlig. Totalt uppslukad. Tror du att den finns i väskan? Vadå? Skyffeln. Nej! Nej, det tror jag inte. Vad i hela världen har du tagit åt honom? Ingen aning. Grälar ni? Inte direkt. Ett animerat samtal skulle man kanske kunna kalla det. Jaha, ja. Såna är han mycket förtjust i. Han har ganska originella åsikter, va? Har han? Ja, har ni inte märkt det? Nej, men jag har väl hört dem så ofta så jag inte längre lägger märke till dem. Ja, hans syn på äktenskapet till exempel. Jaså? Ja, han tror tydligen inte på det alls. Nej, jag har märkt det lite då och då. Men det är nog mig han inte tror på. Nej, det här var i största allmänhet. Han tror inte på det för någon. Oh, så skönt. Jag har alltid tagit det personligt. Han kan ju helt enkelt ha tyckt illa om mig, förstås. Nej, det tror jag säkert inte. Hur som helst, ni ska inte bry er så mycket om vad han säger. Jag var nog lite burdus, det var jag. Nej, men var ni det? Ja, det var jag. Oj. Vill ni att jag ska försöka att blidka honom lite? Ja, det vore nog bra. Vill ni göra det? Förmodligen blir han ännu argare. Men jag ska försöka. Är det något särskilt ni vill att jag ska säga? Nej, det är bara det att jag är så ovan vid den här typen av förhandlingar. Förhandlingar? Ja. Oh, ja, jag förstår. Är det några särskilda kvalifikationer ni vill att jag ska framhålla? För det är väl inte för maskinskrivning och stenografi ni vill bli rekommenderad? Nej, knappast. Nej, om jag säger så här. Ni visar stor ledarbegåvning, ni har stark karaktär, ni är utomordentligt lojal och anspråkslös till er läggning. Skulle inte det kunna uppväga en hel del försyndelser? Tror ni det? Kila in i huset ett tag, jag kommer in sen och berättar hur det har gått. Okej då. Är ni verkligen säkra på att ni vet vad ni gör nu? Ja, jag kommer så fort jag kan. Om jag kan hitta honom vill säga. Gå rakt in till höger. Vrid ner ugnen lite när ni går förbi, är ni snäll. Ja, bra. Filip! Oj! Ja, söker ni någon? Det här är väl The Willows? Jaha, visst. Lower Pendle. Buckinghamshire. Ja, då
då kanske ni tycker om våra träd. Ja, de är hemskt vackra. Det är något majestätiskt med träd, tycker jag. Ja. Ger intryck av beständighet. De byter man inte ut i en handvändning, menar jag. Nej, man gör väl inte det. Jo, jag letade faktiskt efter min man. Ni har möjligen inte sett till någon. Nej. Nej. Nej, nej, han kanske gömmer sig i redskapsboden. Han gör det ibland när han är upprörd. Varför är han upprörd? Nej, men jag vet inte. Det är därför jag letar efter honom. Jaha. Letar ni efter någon? Förlåt. Ginny Wickenham. Sheila Carter, god dag. God dag. Oh, Ginny, det är ni som är Ginny. Ni har hört talas om mig. Oh, ja. Han har talat om det för er. Alldeles nyss, han har berättat allting om er. Jaha, ja, i så fall så... Så bra. Så bra att ni har kommit. Han började bli riktigt orolig. Blev han? Ja, mycket. Ja, ni verkar inte särskilt upprörd. Tänk, Annie ser precis ut som jag hade tänkt mig. Gör jag? Ja, enligt hans beskrivning. Förlåt om jag säger det, men jag tror att ni blir ett förtjusande par. Sherry? Nej, tack. Nej, nej. Och jag hoppas verkligen att allting kommer att ordna sig för er. Ordna sig? När ni blir gifta. Gifta? Oh, förlåt mig. Förlåt. Oh, jag borde inte ha sagt någonting. Han vill säkert förklara allting själv. Ni stannar väl till lunch? Ja. Bra, bra. Jag skulle möjligen inte kunna få ett par ord med er man. Min man? Ja, det gäller en affärsangelägenhet. Jaha. Ja, jag förstår. Upp. Oj, Wickenham. Ni är Miss Wickenham, ni är min mans sekreterare. Jag har varit, men det visste ni väl. Jo, men det är klart jag visste det. Ja, ni får förlåta mig, min man har alltid gett mig intrycket att ni var mycket äldre. Jaså? Ja, jag skulle kunna svära på att han sa att ni snart skulle gå i pension. Det var ju därför som jag inte visste att ni hette Ginny, i alla fall inte att ni var samma Ginny. Han har alltid pratat om er som gamla Miss Wickenham. Han kanske trodde att jag skulle bli svartsjuk. Ja, det gjorde han kanske. Oh, nej, nej, han är mycket, mycket taktfull. Ska se om jag kan pigga upp honom lite, men nu när han får höra att ni är här, då... Då blir det säkert fart på honom. Just det, ja. Philip! Philip! Vad är det? Miss Wickenham är här. Vem? Miss Wickenham! Han kommer. Ja. Titta vem som är här. Miss Wickenham, ja. Ja. Just det, tänk att äntligen så har vi träffats. Mm. Jag antar att ni har en hel del att prata om, så jag ska lämna er i fred. Jag vet när jag ska hålla mig undan. Tack så mycket. Tack. Hoppas att allting ordnar sig. Hej, Philip. Vad i herrans namn gör du här? Jag trodde att din fru gick i kyrkan. Nej, aldrig på tredje söndagen efter trefaldigheten. Ja. Va? Prästen från Dodgewood. Vem? Ingen, hon gick inte idag. Du har talat om det för henne. Talat om vad då? Om oss. Jag inte sagt ett ord. Ja, hon vet om det i alla fall. Har hon inte sagt någonting till dig? Inte ett ord, inte om det, inte om oss. Hon sa att hon trodde att vi skulle bli ett förtjusande par. Hon verkar inte ha någonting emot det. Nej, hon har ju fått lite annat att tänka på, ser du. Hon ska snart resa. Resa? Ja, till kusten någonstans. Ska hon lämna dig? Hur vet du det? Hon har talat om det för mig. Eller rättare sagt, han har talat om det för mig. Vem? Mannen i köket. Vem då? Ingen aning. Plötsligt stod det bara en snorvalp vippa för näsan på mig här. Lugn. Lugn som en filbunke och frågade om han fick gifta sig. Gifta sig med min fru! Kan du inte mena? Jo. Ni mister inte en hustru. Ni får en svåger. Ja, någonting i den stilen. Och vad gjorde du? Jag var naturligtvis så samarbetsvillig som jag någonsin kunde. Jag sa för min del, men jag vägrar att gå med på någon skilsmässa.
Ja, det är jag övertygad om att du gjorde. Men alltså, för min del fick de gärna resa vart som helst och när som helst. Och när allting kommer omkring kommer det här ju som gudasänd för oss. Oss? Ja visst, vilka annars? Nej, Filip. Va, inte? Jag har träffat någon. Ja, det vet jag. Hur vet du det? Prata med honom telefon i morse. Vad gjorde du? Men det är ingen fara. Fan, ta dig, Filip. Men hetsa inte upp det här när jag la på så fort han svarar. Fan, ta dig, Filip. Den här gången är det allvar. Jag ska gifta mig med honom. Ska du? Ja, han har friat. Oj, den verkar smittsam den här äktenskapsepidemin. Det verkar som jag är den enda som har utvecklat immunitet här. Filip, om du förstör det här för mig så kommer jag aldrig att förlåta dig. Jag vet någonting om mig? Lite. Uh-huh. Är han svartsjuk? Ja, han är mänsklig. Ja. Vet han var du är någonstans idag? Hur så? Han vet inte det, nej. Ja, om du nödvändigtvis måste veta så tror han att jag hälsar på mina föräldrar. Dina var för något? Ja, kunde ju faktiskt ha varit det. Dina föräldrar bor i Australien. Alltså du utmanar verkligen ödet så jag ska aldrig kunna leva ett sånt invecklat liv som ditt inte. Nej, men han kommer ju aldrig att få veta det. Nej, inte om det är inte någon som talar om det för honom, ja. Och det är det ingen som gör. Har du bara undvikit mig på sista tiden, va? Filip, låt det bli. Varför det? Men din fru, de kan se oss genom fönstret. Va? Nej, de har följt dem och tittat ut för sig efter om vi tittar in på dem sen. Filip! Du måste förstå att det är dags att sluta nu. Det är över. Lämna mig i fred. Men det har jag ju gjort. Det har du inte alls. Alla blommorna, chokladaskarna, de ideliga telefonsamtalen. Det är inte rätt mot mig, Filip. Kan du inte inse det? Snälla du, lämna mig i fred. Har du rest hela vägen hit ut bara för att säga det? Ja, just det. Jaha, jaja. Ja. Filip, jag vill ha tillbaka breven också. Åh, nu börjar jag likna någonting här. Jag ber dig. Ja, de är nog säkraste de är, ser du. Var är de? I säkerhet. Tänker du ge dem till mig eller inte? Ja, jag vet inte. De betyder rätt mycket för mig, förstår du. Jag menar, affektionsvärdet. Filip, snälla söta. Man tänker efter att de varit väldigt listiga, du. Bra mycket listigare än vi har varit i alla fall. Jag har verkligen underskattat den kvinnan, ser du. Alltså, men vi... Vi smög omkring i dunklet och träffades på skumma pubbar och uppfann invecklade alibin och ringde varandra i hemlighet mitt natten. Så, alltså, han skrev brev till henne helt öppet. Hon satt till och med här och läste hans brev i frukostbordet. Och du sa ingenting? Jag trodde inte på det. Jag trodde inte man kunde bedriva ett vänsterprassel på det viset inte. Jag har till och med flera gånger anklagat henne för att ha uppfunnit den där mannen. Va? Men varför skulle hon göra det? För att reta mig naturligtvis. För att göra dig svartsjuk. Hon hade väl fått en hum om en aning om att jag hade en affär med någon. Och så uppfann hon den där mannen. Va? Jag trodde till och med att hon satt här och skrev brev till sig själv. Egentligen tyckte hon var ganska sött. Om sanningen ska fram så var jag faktiskt lite road av det. Ända tills han uppenbarar sig här i egen hög person. Jag förstår. Och vet du vad? Han är inte den första heller. Inte? Nej. Hon har haft 5 andra. Däribland 5, ja. Och däribland en herre som är 30 år äldre än hon. Men så det går faktiskt min stolthet för när. Så hedan efter råder hon själv över sitt liv. Låter du henne lämna dig? Hon kommer att lämna mig. Men Filip, tror du inte att om du går in dit nu med detsamma och berättar allt om oss, tror du inte att hon ändrar sig då? Varför skulle hon göra det? Ja, är det inte det hon egentligen väntar på, att du ska tala om sanningen för henne? Ja, jo, det är ju... Det är möjligt att du har rätt, men då utgår det från att jag vill ha henne tillbaka. Ja, men var uppriktig nu, Filip. Skulle du verkligen klara dig utan henne? Tänk igenom det nu när du sitter där mätt efter frukosten hon lagat. Sitter där i solen och väntar på lunchen som ska komma och teet och så middagen. Hon har bäddat din säng. Det är annat än jag det. Hon ger dig säkert ditt glas med varm mjölk på kvällen också. Och lägger fram nystruken skjorta och rena strumpor åt dig på morgonen. Det bara ligger där och väntar på dig när du vaknar. Alltihop är kila. Jag slår vad om att hon till och med gör rent badkaret efter dig. Ja, jo, det händer, ja.
Men gå in till henne då innan det är för sent. Jag får se. Ja, men Filip, du måste. Förstår du inte att ni hör ihop? Mycket mer än vi någonsin gjorde. Jag måste tänka på saker. Så det här tål att tänka på. Jag får tänka. Ups, tänka. Vart ska du? Jag ska gå och leta till skyffen. Följer du med? Filip, jag varnar dig. Om inte du berättar för henne så går jag in och gör det själv. Ja, kan du fånga hennes uppmärksamhet så gärna för mig. Varsågod. Ja, sätt igång. Sätt igång bara. Sätt igång. Filip! Då så! Äntligen. Ja. Jag trodde nästan du hade gått vilse. Jag var här först. Greg? Vad tycks om mitt förkläde? Snyggt va? Det är din mammas. Mammas? Ja, vi har haft fullt upp hela förmiddagen. Ursäkta mig. Vilka vi? Dina föräldrar och jag. Gud, vad har du sagt till dem? Lugn, jag har inte gått omkring och sagt fula ord hela morgonen. Vad gör du här? Om inte du hade missat tåget så hade det inte blivit några problem. För du missade väl tåget, gjorde du inte? Men din idiot! Jag sa ju åt dig att du inte fick komma hit. Varför inte? Vi kom jättebra överens. I alla fall din mamma och jag. Hon har till och med lovat att lägga ett gott ord för mig hos din farsa. Ursäkta mig lite, jag ska vara här och ner. Se om hon kan övertala honom lite. Till att göra vad? Till att låta oss gifta oss såklart. Ja, du hade rätt i fråga om gubben förresten. Hade jag? Ja, det ska gudarna veta. Vad sa han? Nej, han är nog lite excentrisk va? Gick liksom inte att nå honom. Kan ju förstås ha varit mitt fel också. Nej, han tyckte i alla fall inte det var någon bra idé. Du kanske skulle prata lite med honom också. Ja, jag ska nog göra det. Bra. Men då kan inte du vara med. Nej då. Du, det är bäst att du smyger iväg med en gång. Ta nästa tåg tillbaka så ska jag se vad jag kan göra. Det går inte. Varför inte? Din mamma har bjudit mig på lunch. Hon blir hemsårad om jag inte stannar. Ja, men om jag ber dig så... Jag kan inte, jag måste stanna. Men du, jag ska gärna hålla mig undan lite ifall du vill. Jag kan ta du måste gå, Greg. Jag kan inte, det förstår du väl. Förresten måste jag tillbaka till köket. Mitt bidrag till den högre matlagningskonsten håller på att ta form där inne. Jag kavlar pajdeg till din mamma. Det är jätteskojigt. Inte konstigt att kockar är så glada. Greg! Ja? Det är någonting jag måste tala om för dig. Jaha, vadå? När jag har gjort det så kommer du nog att gå härifrån och aldrig vilja se mig igen. Du gjorde rätt när du inte litade på mig. Vad pratar du om? Jag försöker säga som det är, men jag vet inte riktigt hur jag ska börja. Vad är det du inte har talat om? Är det om killen som ringde morse? Är det du menar? Ja, delvis. Åh, herregud, var ska jag börja? För det första, Greg, så är Sheila kvinnan i köket inte min mamma. Inte? Nej, och jag är inte hennes dotter. Vi är inte ens släkt. Och till råga på allt. Så, det är okej. Nej, jag är inte färdig. Du behöver inte, älskling, jag förstår. Så, lugna dig nu. Så, sitt här, så. Ja. Upp med de fossingarna, så där, ja. Så, älskling, du får inte hetsa. Men, hör du är ju jättespänd. Ja! Här, älskling. Ta det här, så. Tack! Så. Så, känns det bättre nu? Ja, tack. Vet du vad? Du har låtit det här bli ett komplex för dig. Har jag? Var det därför du inte ville att jag skulle träffa dem? Var det det? Ja. Har du gått och burit på den här lilla hemligheten alldeles för dig själv? Ja. Va? Och haft skuldkänslor för att du inte vågar tala om det för mig? Ja. Men du... Alltså, vad spelar det för roll att hon inte är din riktiga mamma? Det är det väl ingen som vet. Och även om någon visste så är det väl ingen som skulle döma dig för det. Definitivt inte jag i alla fall. Men Greg... Varför skulle jag göra det? Jag älskar dig för det du är. Inte för vilka dina föräldrar är eller vad. Men Greg... Nej, men älskling, det är inte medeltiden vi lever i. Det kommer inte rusa iväg bara på grund av det här. Du skulle ju berättat för mig med en gång så hade du förstått att det inte gjorde något. Ja, men Greg... Du, älskling, Så, lugn. Så, tyst. Allt
Allt du hade behövt säga var: Greg, jag är en oäkting. Och jag hade sagt: okej, Inni, det är fint. Sen har det varit i världen. Va? Kom igen, säg det nu. Sånt här måste man bearbeta, förstår du? Säg vad? Säg, jag är en oäkting, Greg. Så är det. Men Greg... Säg, jag är en oäkting. Kom igen nu. Jag är en oäkting. Åh, igen. Jag är en oäkting. Ja, men det är bra. En gång till. Jag är en oäkting. Så, nu Ginny. Nu förstår du. Nu ska vi ut med det hela. Skrik ut det. Ut med det. Jag är en oäkting. Åh, jättebra. Kände du det var som ett rör av känslor? Glabbas ni? Va? Nej. Lite terapi bara. Aha. Nej, men så trevligt. Det är ju ett underbart väder för det. Ja, visst är det. Skulle du inte hjälpa mig med pajen? Jo, visst ja. Ginny, följer du med? Alltid kan vi lita på något för henne att göra. Ja, det kan vi säkert. Ja. Gå in före ni. Jag ska bara duka färdigt bordet. Jag kommer sen. Vi går. Älskling. Oh. Den vägen. Det borde väl du veta. Hej, älskling. Har du haft det jobbigt? Ja. Då är du säkert hungrig. Maten är klar alldeles strax. Sheila, det är ett par saker som vi måste reda ut. Är det? Jag skulle tro det, ja. Vad då för saker? Jag skulle vilja veta vad du har för planer. Planer? Just det, dina närmaste planer. Ja, det är inte särskilt märkvärdigt. Först ska jag duka färdigt bordet. Sen ska jag gå ut och höra hur det har gått för dem med pajen. Alltså, jag menar naturligtvis lite mer långsiktigt än så. Det finns ingen anledning att stå här och driva med det. Ja, vi ska ha lunch. Längre än så sträcker sig faktiskt. För Guds skull, Sheila, sluta slingra dig. Förr eller senare måste vi tala ut. Skrik inte, älskling, det hörs ända ut på vägen. Vad är det du måste tala ut om? Din framtid. Om hur du har tänkt att tillbringa resten av ditt liv. Varför frågar du det? Gäller det en försäkring? För Guds skull, människa, tala med mig. För en gångs skull, tala med mig. Jag ställer en fråga. Försök att svara på den. Och inte på någonting annat som du plötsligt kommer att tänka på. Jag talar inte om lunch. Jag talar inte om försäkringar. Jag talar om dig, om det förbannade slyngel i köket. Slyngel? Va? Ja, den unge mannen då som plötsligt dök på mig här mitt i min egen vackra trädgård och frågade om han fick gifta sig med min fru. Din fru? Oh, menar du mig? Ja. Och Gregory. Ja, just det, ja. Frågade Gregory om han fick gifta sig med mig. Men försök inte att låtsas att du inte vet om det. Har du varit på puben? Nej, hur så? Det låter som du har varit där sedan igår kväll. Så vad i hela världen har du tagit åt dig tala om att vara rubbad? Så du förnekade alltså? Ja, kära du, i varje fall har han inte sagt någonting till mig. Du, jag tror att du har fått det här alldeles om bakfoten och jag har ingen aning om hur det har gått till. Men om det kan lugna dig kan jag berätta för dig att Gregory inte har någon som helst önskan att gifta sig med mig. Har han inte? Nej, naturligtvis inte. Dessutom är det omöjligt, han är ju redan förlovad. Ja, men stackars pojk, undrar på att han var förvirrad. Vad sa du åt honom? Nekar du till de 4-5 andra också? Va? Och 80-åringen? Vem är det? Din älskare. 80-åriga tackar jag, mycket smickrande. Älskling, jag tror faktiskt att du borde ha hatt på dig när du arbetar i solen. Du menar alltså att inget av det här är sant? Då? Nej, älskling. Så du har ingen annan? Det skulle du gärna vilja veta, va? Ja, men... Men inte Gregor i alla fall. Nej, älskling. Nu ska du bara sätta dig här och vila lite. Oj, oj, oj. Du ser alldeles medtagen nu. Ja, du har överansträngt dig nu igen. Är det skyffeln som bekymrar dig? Vilken skyffel?
Vet du vad, när vi har ätit lunch då ska vi ta oss en rejäl titt efter den allihop. Blir det bra så? Så nu ska du bara sitta här så det är lugn och ro. Ja, jag ser, det är fint, Greg. Tack för hjälpen. Jag är färdig med degen nu. Plattare kan den inte bli. Bra, det är bra. Då tar jag över. Så. Alltså, försök att inte göra min man upprörd nu igen om det går att undvika, för jag tror att han har överansträngt sig lite. God dag igen. God dag. God dag. God dag, god dag. Jag satt just här och funderade på vårt lilla samtal nyss. Gjorde ni det? Ja. Jag tror faktiskt att vi kanske missförstod varandra lite. Tror ni det? Hoppas ni har rätt. Ja, det gör jag också. Med anledning av en del invecklade förhållanden som... Jag ska inte gå in på dem nu. Och ett mycket besynnerligt samtal jag hade med min fru just innan ni dök upp. Så drog jag den felaktiga slutsatsen att ni ville gifta er med henne. Ja, alltså det intrycket fick jag i alla fall då. Trodde ni att jag ville gifta mig med er fru? Ja, alltså ett dumt missförstånd, va? Men hon är väl redan gift? Ja. Jo, det alltså, jag vet faktiskt inte var jag fick det ifrån. Vad konstigt. Ja, visst, för det vill ni väl inte? Va, va, va? Gifta er med min fru? Nej, men så bra. Då har vi den detaljen klar i alla fall. Ja, det gäller ju alltid att ta reda på vad man står i såna här frågor. Absolut. Jag hoppas att ni inte har något emot att jag säger det, men... Verkar inte det vara en väldigt konstig sak att tro? Jo, det gör det nog, ja. Fast ni måste å andra sidan tyckte att... Jag var ganska konstig också. Ganska konstig, ja. Just precis. Tänk att det kände jag på mig. Ja. Är det inte ruskigt obehagligt när de tittar på det och man känner att de tycker man är konstig fast man inte förstår varför? Ja, visst. Ungefär som att komma till ett party i en ny kostym med prislappar kvar på ryggen. Ja, visst, ja. Ja, det har jag aldrig råkat ut för förstås. Men... Det ska ni vara tacksam för. Jag råkar ut för sånt hela tiden. Ja, kanske inte just det förstås. Jag har bara haft en kostym med den när vi efter pappa. Ja, jag förstår. Men ni förstår vad jag menar. Ja, absolut. Helt och fullt. Jag är väldigt ledsen att jag gav er intrycket. Nej, glöm det. Tack. Ja, då är det egentligen bara en detalj här som fortfarande förefaller lite oklar. Jaha, vadå? Jo, alltså, om ni inte vill gifta er med min fru... Vem är det då ni vill gifta er med? Er dotter förstås. Aha, min dotter. Just det. Ni vill gifta er med min dotter. Ja, om inte ni har något emot det vill säga. Ja, det kan nog bli lite problem här tror jag. Kan det? Ja, det är visst inte riktigt er dag idag va? Inte? Jag har en moster som är ledig förstås. Det här. Men hon har å andra sidan varit ledig ganska länge. Så det är kanske inte exakt vad ni söker. Men om ni är riktigt desperat så kanske det kan duga. Nej, vänta förresten här. Min fru har visst en kusin också som heter Nathalie. Som gärna vill ha sällskap. Det är faktiskt bara er dotter jag är intresserad av. Jaha. Ja, jag är ledsen men då måste jag göra er besviken. Jag sa bara för det. Ja, hej du. Ja, nej då. Ja. Ja, jo. Är det något på tok? Ja, nej. Ja. Alltså, nej, det var bara någonting som din pappa sa.
Gjorde han? Ja, vet du, han verkar tycka att jag ska gifta mig med hans moster. Vem sa ni? Er moster. Alltså, vem sa det, sa ni? Det sa ni. Men min moster! Tyst här nu. Alltså, vad var det ni kallade mig för? Åh, så dumt av mig. Ni har ju inte blivit ordentligt presenterade för varann. Jo, det har vi visst. Det har vi visst. Pappa! Det här är Gregory som jag har pratat så mycket om, du vet. Gregory, det här är min pappa. Nej, men så trevligt. Goddag. Har alla fått tillräckligt? Ja, tack. Underbart. Mer än tillräckligt. Bra, då ska jag hämta lite kaffe åt oss. Kan jag hjälpa till? Nej, tack, det behövs inte. Allting är förberett, jag ska bara bära ut det. Säkert? Ja, det går. Jag måste säga att din mamma lagar fantastiskt god mat. Ja, visst gör hon det. Ja, hon är en utmärkt maka och moder. Har ni alltid bott ute på landet? Oh ja, när Sengini var så här liten. Ja. Man skulle kunna säga att den här trädgården här, den har sett henne växa upp. Intressant, din lilla. Jo. Ja. Än idag när vi sitter här, hennes mor och jag, långa ljusa sommarkvällar. Hon med sin cigarr och jag med min stickning. Ja, då kan vi fortfarande riktigt se hur hon tultar omkring här bland stenarna. Kan ni det? Ja, hon var så en liten klumpig krabat på den tiden. Var? Ja, en riktigt fet, knopp, man kan säga. Ja. Vi fick till och med gå till doktorn för hennes övervikt. Pappa! Jo då, hennes mor och jag var så oroliga för hon var helt klotformad så här. Det kan man inte tro. Pappa överdriver som vanligt. Ja, kommer du ihåg vad vi kallade det, Ginny? Kommer du ihåg det? Nej, pappa. Allt det där är glömt. Jo, vad kallade han henne? Ingenting. Jo, vad var det? Jumbo Ginny kallade han för. Jumbo Ginny. Jumbo Ginny? Ja, det där tyckte jag var så skojigt. Det är ganska bra. Så fruktansvärt barnsligt. Ja, men det var bara ett litet barn på den tiden. Så... Ja, men nu är jag inte det längre. Nej, plattfot var han också. Det var det stora platta fötter som hon krampade omkring med här i huset och reka överallt. Det gjorde det inte alls. Jo, det gjorde det, visste, men det var så liten så det kommer du inte ihåg. Ja. Hon har i alla fall ändrat sig ganska mycket, får man säga. Ja, det kan man ju säga. Det är, vet du vad, Greg, egentligen är det tur att man inte träffar den som man älskar som barn. Jag menar, det är inte säkert du skulle känt likadant för henne om du hade, jag menar, sett henne som en barn som var lite klot med stora platta fötter och fullt med jordgubbsylt i ansiktet. Så när problemen kom, de här som äckliga... Ja, och innan hon fick tända reglerade sig upp. Ja, det var nog helt fantastiskt. Hon hade pappa, sluta nu. Greg är inte det minsta intresserad av det. Jag har några roliga fotografier jag ska visa dig sen. Om jag kan hitta dem. Ja, sådär, ja. Nej. Är det någon som vill ha mjölk i kaffet? Ginny. Ja, nej, tack. Jag tar det som det är. Jaha. Jag är verkligen glad för att vi bestämde oss för att sitta här ute. Det är alldeles förskräckligt kvavt där inne. Varsågod, Greg. Ja, lite mjölk, tack. Jaha. Ja, nej, vi satt just här och pratade om hur fint det måste vara att få växa upp här. Ja, det har du nog rätt i. Ja, den här luften. Ja, visst. Och jorden. Jorden? Ja, det är väldigt bördigt här i trakten. Nej, jag tänkte mer på att det fanns fina ställen att leka på. Leka? Pratar vi om blommor eller barn? Blommor! Jaha, jag trodde vi pratade om barn. Ja. Gjorde vi? Kom in på det ämnet. Sen blev jorden här, Greg. Jag ska säga det, Greg, att jorden här är känd för att vara just mycket lämplig för just lökväxter. Ja, visst. Den är ju berömd för det. Visst, kolossalt. Varsågod, älskling. Tack ska du ha. Ja, tänk att vi skulle få ett sånt underbart väder. Ja, det är verkligen tråkigt att jag och Greg måste ge oss av strax. Måste ni? Måste vi? Nej, men så synd då. Ja. Ja, men ni går väl inte för vår skull. Så synd. Vi har ändå ingenting särskilt för oss idag.
Jo, det var så sant, det glömde jag ju att säga, kära någon. Coopers ringde bara, ska vi även få te? När då? Efter lunch, så fort som vi kunde komma bara. Jag trodde Coopers var i Italien. Ja, de kom hem igår. Ja, men de reste ju onsdags. Pengarna tog slut i torsdags. Nej, men så tråkigt för dem. Ja, det var just därför jag tänkte att vi skulle gå över och trösta dem lite. Mm, och de som hade glatt sig så åt den här resan. Ja, jag är ledsen, men jag tror faktiskt vi måste kila över till dem. Nej, det gör ingenting. Ja, men vi vill absolut inte att ni ska tycka att vi kör iväg er. Nej, men vi måste faktiskt ändå gå. Varför det? Därför att vi måste det. Förlåt? Ja, därför att vi måste det. Jaha, ja, om det är nödvändigt så. Varför det? Bor du i London? Greg. Ja. Jo, jag har en liten våning. Ett par rum bara. Jaha, trevligt. Ett rum med tvättställ skulle man kanske kunna säga. Intressant. Och hur bor... Jag har kvar samma lägenhet. Har du? Ja. Är den trevlig? Så dum jag är, du har inte varit där. Nej, just det. Ingen av oss har varit där, så. Då måste ni faktiskt komma och hälsa på någon gång. Ja. De skulle tycka det var trevligt. Tror du inte det, Greg? Jo, visst. Ja, det var snällt av er. Dessutom borde ni ju faktiskt se hur hon har det. Ja, men vi vill inte tränga oss på. Ni är så välkomna. Mm. Men jag är ju så sällan i London. Philip åker naturligtvis dit varenda dag. Jag blir så trött av allt buller och all trafiken. Jag är nog en riktig lantlolla. Ja, man vänjer sig. Jag antar att det beror på var man har växt upp. Ja. Är du född i London eller på landet? Hoppsan! Nej, det är bara kaffet. Jag tror att jag måste ha lite vatten. Jag hämtar. Nej, tack, jag klarar mig, tack. Philip, borde inte jag följa med henne? Nej, hon klarar sig. Oj. Stackars liten, jag vet hur det känns. Ja, vet ni, det är inte så farligt. Jag vet vad hon har för problem. Ja, man får ner det i luftstrupen. Nej. Orsaken till hennes problem, menar jag. Det är en klapp som inte öppnar sig ordentligt. Är det? Det visste jag inte. Nej, inte jag heller förut. Är det någon som vill ha lite mer kaffe? Stackars flicka, jag hoppas verkligen hon känner sig bättre nu. Hon klarar sig. Mm. Hon är verkligen hemskt söt. Jag är riktigt förtjust i henne, Philip. Ja, det hoppas jag verkligen! Ja, det fattas ju bara annat. Men vad är det? Saknar du henne? Jag? Jag tänkte bara om du skulle vilja att hon bodde lite närmare scenarien in i stan. Ja, det är väl upp till henne det. Ja, du är inte den som oroar dig. Nej, vi oroar oss inte. För vad då? För stadsborna, de oroar vi oss väl inte för. Nej, det kan jag inte påstå att vi gör. Det är en väldigt sund inställning, det blir bara värre av det. Ju mer föräldrar oroar sig, desto mer skrämmer de bort barnen. Tror du det? Ja, så är det. Ja, det är så sant. Ja. Spelar ni bridge? Bridge, ja. Nej. Så ser ni när vi fyra. Ja. Apropå tåg, så går det ett om en timme, ja. Jaha. Ja, så om ni vill ta lite god tid på er. Jag menar, släntra ner till station och njuta av solen och den friska luften och se er omkring lite i byn och sådär, så är det bäst att ge er av nu. Jaha. Nej, men det tar ju bara 5 minuter. Ja, lite längre tid tar det, så det är särskilt om man tar lite god tid på sig. Ja, i så fall. Ja, men så... det är ju absolut ingen brådska. Nej, men vi skulle nog ge oss iväg nu i alla fall. Ja, som ni vill. I alla fall ett skönt promenadväder. Ja, jag hoppas att vi ses snart igen. Ja, det gör jag också. Det gör vi säkert. Och... ni ska inte oroa er för henne. Jag ska se till att ingenting händer igen. Händer? Har det hänt något förut? Ja, på sätt och vis. Vadå? Har hon inte sagt något? Inte ett ord. Inte, nej. Nej, men då kanske inte jag heller ska. Nej, det är ingenting. Greg, jag vill gärna höra, vad var det? Kom, vad var det som hände? Sätt dig. Så, nej men sitt. Vad var det som hände? Jag vill gärna veta det. Var det något väldigt otrevligt? Ja, det kan man också säga. Ja, men vad var det då? Tja, tvivelaktigt sällskap och sådär. Tvivelaktigt sällskap? Japp. Nej, men fortsätt, du kan väl inte sluta nu? Nej, men jag vet uppriktigt sagt inte vad de vill att jag ska tala om det. Nej, jag tror inte. Nej, men Greg, jag är inte fryd av mig. Fortsätt nu, så. Greg, nå? Alltså, hon har egentligen inte berättat så mycket för mig. Men vad jag har förstått så fick hon ihop det med en äldre man. Fick hon? Ja, en gammal gubbe helt enkelt.
Ja, det är ju inget fel på det i och för sig. Men han lekte bara med henne. Lekte med henne? Ja, han var gift och sådär. Ja. Men hon var i alla fall klok nog att dra sig ur i tid. Det gjorde hon sannoliken rätt i. Ja, man kan. Sa du något, älskling? Vadå? Nej, jag sa ingenting. Nej, stackars flicka. Hörde du det, Filip? Stackars flicka. Ja, det var det jag skulle säga. Att saken hade säkert två sidor, ser du. Ja, men från hans sida var det säkert bara själviskhet. Ja, jag vet inte det, ja. Nej, men det vet jag. Hur kan du veta det? Ja, men det är ju solklart. Vad hade han att erbjuda henne? Ja, det beror väl på hur han var det. Ja, men jag kan inte säga att det skulle göra någon skillnad. Han kanske var en ovanligt märkvärdig man. Ja, men han var så märkvärdig behövde han väl inte hålla på bakom ryggen på sin fru. Hans fru kanske var exceptionellt sletstruken. Mm-hmm. Ja, men då var det säkert hans fel, därför att han var säkert nöjd när han gifte sig med henne. Ja, men de kanske gjorde honom besviken. För att de kanske utgav sig för att vara någonting helt annat än hon egentligen var. Ja, han gjorde säkert samma sak med henne. Ja, det är ju mycket möjligt förstås. Ja, men hon satt inte igång och fifflade bakom ryggen på honom. Hur ska jag veta att hon inte gjorde det? Kan du tala om det för mig? Nej, jag vet inte. Jag bara antar precis som du. Vem säger att jag antar? Gör du inte det då? Jo, ja, det är klart att jag antar. Det är klart, men alltså, man kan se saker från två olika sidor. Det var bara det jag ville ha sagt och nu har jag bevisat det. Prat, du har inte bevisat någonting, för det är pinsamt tydligt vad det var för en karl. Det är inte alls. Trött affärsman, utnyttjar ung flicka för att han har tråkigt. Tråkigt som fan, ja. Mm. Slänger han bort henne sen som en gammal trasa när han är färdig med henne. Hörru du, du kan inte möjligtvis tänka dig att det var hon som förförde honom. Vet du vad? Nej, det verkar inte särskilt sannolikt. Naturligtvis inte, Greg. Men ni vet ju inte hur det gick till. Nej, vet du det? Ja, nej! Nej, men nej, det är klart jag inte vet hur det gick till. Men det är väl inte så svårt att föreställa sig, va? Det är väl inte så svårt att föreställa sig. Hon trippade omkring där på kontoret, va? I en kjol som var för kort och för snäv och smet åt överallt och med fuktiga läppar och en glimt i ögat. Alltså man ser direkt på en flicka där hon är ute efter någonting som hon var. Och hon fick det. Ah, antar jag. Det var det värsta jag har hört. Oh, jag skäms. Jag vågar inte ens tänka på vad du ska tycka. Nej, man blir ju lite orolig. Så där han inte uppträtt på åratal, han verkar ju nästan ta det personligt. Ja, jag hoppas att du inte har något emot att jag säger det, men han verkar ju faktiskt vara lite rubbad. Har du märkt det också? Svårt att undvika. Du har nog rätt, jag trodde bara att det var jag. Alla andra verkar ju tycka att han är helt normal. Knappast. Tror du att han är en sån här psykopat? Fullt möjligt. Tänk, jag antydde faktiskt något åt det hållet för doktorn sist han var här. Jaha, vad sa han? Nej, jag tror inte det. Han hörde det. Han är ganska döv. Ja, ta bara det här med Ginny alldeles nyss. Man börjar ju faktiskt nästan undra om han bryr sig om en överhuvudtaget. Jag menar att även om hon kanske har begått någon oförrätt i det förgångna så är det inte honom rätt att avsäga sig allt ansvar för henne. Hon är trots allt lika mycket hans dotter som hon är din, om inte mer. Min? Tycker i alla fall jag. Hon är inte min dotter. Att han kan vara så likgiltig inför vad hon har råkat ut för. Han till och med försvarade mannen. Hon är inte min dotter. Nej, men det är ju helt obeskrivligt ansvarslöst när man tänker det. Hon är inte min dotter. Ha? Nej, men du skämtar väl, var du fått det ifrån? Min dotter, det är ju helt Hörde du det? Aj, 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 nu driver du med mig. Så hon är inte din dotter? Absolut inte. Och det står du fast med? Ah, det är ju inte ens släkt. Nej, men du vet inte hur ont det gör mig att höra dig säga det här, Kila. Nej, men mig också, alltså min dotter. Nej, men det är en alldeles stor och fullmogen kvinna. Nej, men kära du, är det inte på tiden att du accepterar det här nu? Vad pratar du om? Alltså, varför slår det ifrån sig? Vägra acceptera någonting som hände för över 20-25 år sedan. Ja, alltså, vad tjänar det till? Jag förstår ingenting. Nej, men alltså, vi beklagar oss över din man, men din inställning är ju 7 gånger värre än hans. Va? Va? Hur tror du det känns för en flicka att växa upp i en sån miljö? Inte konstigt att hon nästan förstör sitt liv med pappa som är psykopat och en mamma som vägrar att ens erkänna hennes existens. Stackars flicka. Ja, just det. Stackars flicka. Jag visste inte. Det är förfärligt. Så du inser det? Ja, men naturligtvis. Jag hade inte en aning. Nej. Nej, men det är oansvarigt. Oansvarigt. Sådana människor skulle inte ha barn alls.
Nej, nej, just det. Nej. Nej, nej. Nej, de har helt enkelt vägrat acceptera sanningen som den är. Just det. Du förstår vart jag vill komma. Ja, men absolut, absolut. Åhåhå, vad skönt. Ja. Jag trodde. Ja, visst, Greg. Men du, jag är inte hennes mamma. Det måste du ha klart för dig. Ja. Greg? Ja. Ja, nej. Vet du, det här är första och sista gången jag försöker göra någonting på rätt sätt. Nej, det bara råkar vara så att jag tycker ju tillräckligt mycket om Ginny för att göra med besväret då att ta tåget ut hit och hälsa på hennes föräldrar. Men vad har man för det? Uppleva två personer som inte tänker på något annat än sig själva. Inte undra på att hon inte vill att jag ska följa med hit, vet du? Hade jag haft sådana föräldrar så hade jag begärt förflyttning till ett barnhem. Du är nog inte riktigt klok. Nej, jag börjar faktiskt tvivla själv. 19 pund och 60 pence kostar resan hit. Det är ingen som har bett dig komma. Nej, det är sant. Det är ingen som har bett någon av er överhuvudtaget komma. Ni bara trängde er på här, helt oinbjudna. Trängde oss på? Nej, nu går i alla fall jag hej. Och gratis måltid, det fick du också, så vad klagar du för? Gratis måltid? Nej, men jag blir så hemskt mycket om ursäkt. Har jag inte betalt för lunchen? Och det var inte min avsikt. Detta är så alldeles strax här. Nej, men var inte dum. Nej, jag betalar för oss båda när jag ändå håller på. Ja, men vad håller du på med? Jag letar efter min plånbok bara. Vad kan jag bli skyldig? Räcker det med 10 pund? Nej, men vad har du tagit? Jag har tyvärr inte råd med mig. Vad har du tagit åt dig? Har du bara lust att hålla de här prylarna bara, ja, lite men... grann? Skicka en check då om du absolut ska betala. Nej, men den ska vara här någonstans. Jag la ju den. Här, ja. Var det 10 pund du sa? Ja, men jag tar inte emot dem. Jo. Jag har bara 1,20. Ja, men ja. Jag vill inte ha dem i alla fall. Varsågod, jag skickar resten sen. Jag lägger dem där. Tack så mycket då. Skicka med post. Nu ska jag bara leta reda på... Tack ska du ha. Ja. Leta reda på Ginny så ger oss iväg sen så fort som bara den. Så där, ja. Så, ja. Nej, vänta ett tag. Dina tofflor. Nej, de är inte mina. Behåll dem. Vem ser dem då? Ja, fråga henne. Ja, men de är väl inte hennes? Nej, de låg i hennes lägenhet. Jaha, tack. Vad tycker du jag ska göra med de här då? Ja, inte vet jag. Ge dem till din man till tack exempel. Så hemskt mycket, men han har faktiskt ett par precis likadant. Då så, hajö. Likadant. Oj, oj. Så vad är det? Vad är det? Nej, jag... Ingenting, jag bara kommer tänka på de här tofflorna. Jaha, vad är det med dem? Nej, ingenting. Det var bara det att de har samma storlek som min mans. Han blir säkert glad för dem, ja. Jaha. Nu har hon äntligen hämtat sig här. Ja, förlåt mig. Jag kunde inte sluta hosta. Oj, det måste ha varit hemskt för dig. Ja, känns det bättre nu? Ja, tack så mycket. Ja, tack. Men sätt er då. Sätt er. Njut av solen innan ni går. Jag går ut i köket. Om jag bara får reda ut begreppen så... Kan vi sätta oss ner och prata en stund? Allihop. Det är så bra. Kom nu, Greg. Det är dags att gå. Nej, det är ingen brådska. Inte så bråttom, gammal lilla. Vi ska gå nu. Men jag har ju inte haft en chans att tala ut med Greg här än. Och det kommer du inte att få heller. Så talar man inte till sin far. Åh, din... Adjö, kom nu, Greg. Ett par ord har jag väl ändå rätt att säga? Naturligtvis. Och nu har du sagt dem. Så får jag tala till punkt här nu. Om jag har förstått saken rätt, så vill ni två gifta er med varann. Stämmer det? Det tog sin tid. Ja. Tack så mycket. Ja. Och innan du går, Greg, skulle jag vilja be dig om en personlig tjänst till dig. Nej! Ja. Så avbryt inte här nu. Ett ögonblick, älskling. Ja, tack ska du ha. Slå dig ner här, grabben. Det är nämligen, ja, du har naturligtvis all rätt att säga nej, hon tycker det är för mycket begärt. Det är helt upp till dig, men det är så att jag har planerat en överraskning för Ginny. Saken är att jag har lovat hennes mor att nu innan hon flyger ur boet och bildar eget så ska jag ge henne en stor present som hon aldrig glömmer. Present? Jaha, vad då för present? Jo, om lite över en månad sådär ska jag göra en lång affärsresa på kontinenten och besöka alla våra dotterföretag. Jag tänkte att det skulle ta sådär en drygt 6 veckor.
Frankrike, Tyskland, Italien, Spanien, va? Spanien, va? Holland, Schweiz, Danmark och Sverige. Bra, ha det så trevligt. Och nu är det så att jag vill att min lilla flicka följer med mig. Vad ville du? Att min lilla flicka följer med mig. Va? Vad säger du, Greg? Aha. Nej! 6 veckor? Ja, det är väl inte lång tid. Ja, det är mycket som kan hända på 6 veckor. Ja, det kan du vara säker på. Ja, du har naturligtvis all rätt att säga nej, som jag sa. Men tänk på att samtidigt som du gör någonting för Ginny här, så har du också chansen att glädja en gammal far. Ja. Vad säger du, Greg? Ja, jag förstår ju vad du menar, men... Ja, det är väl inte för mycket begärt. 6 veckor, man ju av. Okej då. Tack ska du ha. Du är väl alldeles säker på din sak, ja. Här, annars kan jag typ avboka arrangemanget. Nej då, absolut inte. Jag är säker. Greg, du kan inte mena allvar. Du är inte klok. Men, säg att du inte går med på det. Jag menar ju bara din pappa, som han vill bara göra det lite glad. Du inbillar väl inte att du ska lyckas med det här? Hon kommer säkert att skriva till dig, Greg. Så du skriver underbara brev. Jag får alltid brev från den när hon ut och reser. Och tänka sig, jag har spart dem allihopa på ett säkert ställe. Din skit! De ska du få läsa vid tillfälle om du har lust någon gång. Ja, tack. Så det är det bästa att vi tar några saker här. Så vi inte glömmer väskor och det. Och så iväg till stationen så ni inte missar tåget igen. Filip! En trevlig resa. Men du, vi har ju inte sagt adjö till din fru. Jag oroar inte för det. Jag kan tala om för henne att ni blev tvungna att rusa. Så, vi ses snart igen. Ja, säkert. Adjö då. Adjö. Upp med hakan, Ginny. Jag lovar att du kommer att njuta av varje sekund. Njuta av... Oj, där kom du, ja. Njuta av vad? Där kom du precis lagom för att säga adjö. Ja, just det. Adjö. Vad är det Ginny kommer att njuta av? En resa till kontinenten. Nej, men så roligt för henne. Ja, hon verkar inte tycka det. Nu måste ni faktiskt gå om ni ska komma för sent till tåget här. Inte, du vet ju inte vad du pratar om. Hade jag fått en sån chans i din ålder, då hade jag bara stuckit som ett skott. Ja, nu är det bestämt så här i alla fall. Så det ska du resa ensam? Ja, det är inte riktigt bestämt än. De ska åka båda två. Båda två? Ja. Din man har bjudit med sig inne på en affärsresa. En affärsresa, alltså ingenting annat. Ja. Nej, men det var väl en alldeles utmärkt idé. Jag missförstår inte heller. Nej, naturligtvis inte. Är din idé förstås? Mm. Ja, på sätt och vis kan man säga. Jo, jag förstår. Nej, nu måste ni faktiskt ge er av, annars missar ni tåget. Hur som helst så tror jag inte att det blir något av med det hela. Varför inte? Jag har helt enkelt ingen större lust. Det tror jag inte på. Vart tänker ni resa då? Ingen särskild stans. Frankrike, Tyskland, Italien, Spanien, Schweiz, Holland, Danmark och Sverige. Och du har ingen större lust? Nej. Och du då, Greg, vad säger du? Nej, Ginny får bestämma själv ifall hon vill resa eller inte. Det är klart hon ska resa. Ja, vi får skjuta upp bröllopet ett tag bara. Varför då? Ja, om hon är bortrest så... Ja. Jo visst, men när ska ni åka då? Om lite över en månad sådär, om det blir av överhuvudtaget. Jaha, en hel månad, ja, men då har ni ju gott om tid att gifta er. En hel månad, det är en evighet det. Ja, det var väl inte riktigt så det var tänkt förstås. Jo då, det är klart att det var. Eller hur, Filip? Huh? Att de ska gifta sig så fort som möjligt. Ja, passa på. Nu, Greg, ta chansen när ni är på det humöret. Det är inte varje dag man blir bjuden på en sån smek månad. Ja. Eller hur, pappa? Alltså, jag får följa med. Jag fick bara för mig att ni ville skjuta lite på bröllopet. Jag vet inte var jag fick det ifrån. Nej, men det vill de väl inte. Det var pappas idé, inte vår. Döma pappsen. Ja, döma pappsen. En sån dum gammal pappis, va? Så vi kan gifta oss då. Filip! Ja, just det. Ja. Och tack snälla pappa. Det var så lite så. Tack. Tack snälla mamma. Tacka inte mig, älskling. Lova mig nu bara att du tar riktigt väl hand om dig själv i fortsättningen. Så. Nej, nu tror jag nog att det är bäst att ni skyndar er till tåget och se till att ni får med alla era saker. Man vet ju aldrig när man träffas igen. Ja, just det.
Det blir ju en del att ordna med inför bröllopet. Jag får väl komma hit igen så vi får prata igenom saker och ting. Det tror jag inte blir nödvändigt. Nej, det är bara det att jag är lite osäker på vem som ska betala det hela. Det ska du. Ja, ja. Hej då, pappa. Ta väl hand om mamma nu. Oh ja. Glöm inte fars dag. Adjö då. Och tack för allt. Det var ett rent nöje, Greg. Var? Ja. Nej. Åh, det var verkligen trevligt att träffas. Oj. Och så. Svärmor. Ja, hej då på er. Ja, hejsan. Hej. Hej då. Hej, Greg. Hej. Hej. Då. Ja, de är naturligtvis helt fel för varandra. Äktenskapet kommer att bli katastrofalt, men de får säkert roligt. Så länge det varar. Jag har en känsla av att du har fått en ganska god uppfattning om hur saker och ting hänger ihop här, ja. Jag har nog det, ja. Ja. Då behöver vi väl inte gå över till Coopers längre? Nej. Nej, jag tänkte väl det, ja. Ja, vi dricker väl te här istället. Ja. Ja. Vi gör väl det. Älskling, jag måste säga att jag är glad att vi inte har någon dotter. Uff, tänk. Vilka bekymmer. Ja. Ja, det har du nog alldeles rätt i. Den där behöver nog kanske en skvätt i alla fall, precis som du sa. Den har inte riktigt. Sheila? Vad gör de här? Jag vet inte, älskling. Du borde verkligen försöka hålla lite mer ordning på dina saker. Det här är mina. Det här är inte mina. Jo, visst är de dina. Jag har ju själv köpt dem åt dig. Ja, de är väldigt lika. Så det är samma modell och samma storlek. Ja, då är de dina. Va? Nej, mina har ett annat foder. Har de? Ja, de är röda inuti. Ja, men det har du ju rätt i, ja. Oj, kära någon då. Vad är det nu? Nej, jag bara undrade hur det ska gå för den stackars gossen. Jag bryr inte om honom nu. Men vem ser de här? Det skulle du bra gärna vilja veta, va?